Hej och välkommen till Gastronomiska samtal på Smaka på Stockholm. Jag är väldigt nyfiken på Johan Uvnunger, vd för Salt och Kvarn. Johan, ja, jag vet inte, du har jobbat med kommunikation kring mat rätt länge nu. Ja, det kan man säga. Vi har ju det också, men det handlar om alla delar av det här med mat. När jag kom till Salto för 15 år sedan, då var jag ju nästan ensam på kontoret. Så att då var det kommunikation, men det var... Men 15 år på Salto, du är redan innan Salto så jobbade du med kommunikation. Ja, men också var väldigt mycket om det här med maten och matens miljöpåverkan har jag jobbat mycket med som konsult. Och hur man ska kunna göra affärer med bra mat, det har jag jobbat med länge. Ja, just det. Och då klart, självklart det kommunikationen. Ja, men du har ju några års perspektiv nu. Det har jag. Och hur tycker du att det har förändrats? Kan man komma fram lättare med budskapet? Har ju budskapet fördjupats? Kan du lämna det mer elementära? Mat är miljö. Jag skulle säga att det är både och. Va? Det finns en positiv trend och så finns det något som är... möjligen att det blir mer och mer ytligt eller mer och mer, det blir ju mer och mer komplext liksom, och alla har sina egna bilder och egna idéer om vad det är som är rätt och fel och så det är ju en jättesvårt landskap att kommunicera i. När man tidigare kanske kunde, när myndigheten sa det var sant liksom också, så är ju nu alla sina egna, alla bloggare är ju sina egna profeter om man säger så, och det gör ju att kommunikationslandskapet är mycket mer komplext. Matens miljöpåverkan, det är fortfarande en riktigt viktig fråga för dig. Åh, det är en jätteviktig fråga. Det är det verkligen. Ja, det är det. Det är det. Har det liksom, är det någon utav, det är också en komplex fråga. Ja. Vad är det tycker du är absolut viktigt att fokusera på nu? Ja, men då tycker jag ju ändå att jag är ju helt religiös, vill jag nästan säga, med det här med att man ska köpa ekologiskt. Det är ändå väldigt långt kvar. Över 90% av den mat vi äter i det här landet är konventionellt odlad. Och men för mig är det ett självklart första steg att maten ska produceras ekologiskt. Om man 100% skulle produceras ekologiskt, vad skulle det för inverkan? Det skulle få till inverkan att man skulle kunna dricka vattnet i Skåne, vattentäkter, som man idag, som är otjänligt till hälften ungefär. Det skulle innebära en massa för biologisk mångfald. Det skulle innebära en massa bra saker. Så att... Men framförallt så tycker jag ju att den här idén med att man ska spruta gift på maten som vi ska äta, den är för mig helt vanvettig. Och jag är övertygad om att om man om 50 år skulle komma ner, det här var ju ren galenskap. Att ni sprutade kemikalier som ni inte visste vad de hade för effekt. I stor mängd, ta jordgubbsodlingen nu som kommer. Ja, man sprutar ju, det var ju någon framgångsrik jordgubbsodlare i ATL som fick visa sitt kemförråd. Det var ju helt fantastiskt mycket grejs där. Det kan ju ta koll på en hel stad, bergs. Och det behöver han för att odla jordgubbar till oss idag. Det är galenskap. Och han behöver det för att det ska vara tillräckligt lågt pris. Som vi vill. Precis så är det. Mm. Det är ju ett annat problem, att mat är alldeles för billigt. Vad gör du åt för att mat ska kosta mer då? Ja, men om man ska finnas kvar så att säga, så kan man inte göra allt på en gång. Men vi jobbar ju förstås med ekologiskt bara som grund. Men sen har ju vi världens coolaste kriterier för att köpa spannmål av våra bönder, brukar jag säga. Och det är det att vi har tagit fram en verktygslåda så att vi gör bonden möjlighet att gå längre än de ekologiska reglerna gör. Och då är det 150 olika åtgärder man kan göra kring klimat, biologisk mångfald och så vidare. Och så kan man göra dem, plocka det man vill, det är som ett smörgåsbord. Och så är de poängsatta, och ju mer poäng man samlar, ju mer betalt får man av oss. Och bönderna älskar det här. Finns bönder som säger att vi har fått människovärdet tillbaks, för vi bestämmer själva. Vissa vill lyfta fram och få mera vilt på gården. Vildsvin och vad du har, medan andra, till exempel Nibble gård, gärna absolut inte vill ha det, men de kanske vill ha mer bin och kan jobba med biologisk mångfald på ett annat sätt. Så det är inga kravåtgärder, men det är möjlighetsåtgärder, och det är, och man blir belönad för man dem, blir belönad för ja. dem. Så det, jag tror inte det finns något
något bättre. När då tänker jag så här, vad bra. Verktygslåda för lantbruket, där en direkt koppling till pris vad man får det. När får jag en verktygslåda som konsument från Salt och Kvarn? Ja. Ja, där är vi inte riktigt. Men jag är inte riktigt klar på hur den skulle se ut då bara. Men om vi bara leker med tanken. Ja, var inte en spännande tanke att jag fick ett antal redskap. Ja. Och om jag väljer att ta med tygkasse, jag väljer att äta mer vegetariskt, jag väljer att så får jag poäng och sen får jag köpa... Det där, det är ju vi att vi säljer ju inte till konsument. Det är ju den stora utmaningen skulle jag säga. Vi säljer ju till någon som säljer till konsument. Ja, nej, men visst skulle man väl kunna vi säger väl ibland att vi ska bara sälja till dem som delar våra värderingar. Så långt kan vi har vi pratat om det här. Och vilket ju i vissa fall skulle man skulle egentligen inte skulle sälja så mycket då. Men det är ju något vi ändå pratar om att nästa steg i det här är ju att göra det vi gör i Sverige också i Turkiet till exempel, där vi köper mycket torkad frukt. Då är situationen en annan med småbrukare och så en annan, där problemet är att de kontamineras av grannen är konventionell bonde och man har små gårdar och då är det ett problem. Och då hjälper vi till att ställa om hela byar till ekologiskt så att man inte får det här kontamineringsproblemet. Det är liksom en annan värld egentligen. Men, så det är en global fråga det här. Ja, och, precis. Mm. Ja. Men Johan, du ska ju få åka och fira nationaldag nu. Så att, tack för ett spännande samtal. Jag ser fram emot verktygslådan. Tack. Tack ska du ha. Tack.